Hej! Då är vi klara med trehörningarna och går över till fyrahörningar, alltså polygoner med fyra hörn. Och här framför dig ser du nu olika typer av fyrahörningar. Den första uppe till vänster, det är en oregelbunden fyrhörning. Det vill säga oregelbundna fyrhörningar så saknar parallella sidor och sidorna är olika långa och vinklarna är olika stora. Men definitionen är alltså att den saknar parallella sidor. Har man sedan två sidor som är parallella så kallas det parallelltrapets. Det vill säga följande bild här under. Om sedan motstående sidor är parallella, det vill säga de här två sidorna är parallella och de två sidorna är parallella, då heter det parallellogram. Om alla sidor dessutom sedan är lika långa så har vi en romb. Alla sidor är lika långa och alla sidor är också därmed parallella. Man dessutom kräver att alla vinklar är 90 grader. Så är det fråga om en rektangel. Märk alltså att en rektangel är också en romb. En rektangel också är en parallellogram. Det uppfyller kraven. Det här är bara att säga det lite noggrannare. Alltså ge mera information om fyrhörningen. Kvadrat sedan är också en rektangel. Men om alla sidor är lika långa och alla vinklar är reta. Så då talar man om kvadrat. Men kvadrat är också en rektangel för motstående sidor är parallella. Och motstående sidor är lika långa och vinklarna är reta. Nu ska jag visa dig hur man ritar en parallellogram. Det här parallellogrammet så vet vi om det här motsvarar följande saker. Alltså att två närliggande sidor är 6,4 cm och 5,2 cm och deras mellanliggande vinkel är 40 grader. Så börja alltså att rita det du vet. Då behöver vi vår gradskiva och linjal. Jag ritar tillräckligt långt ner så att jag ser att jag har tillräckligt med utrymme här ovanför. Jag börjar rita den ena sidan, ingen skillnad vilken. Jag ritar alltså en sida nu som är 6,4 cm. 6,4. Och för att inte jag ska glömma bort att skriva måtten så gör jag det genast. Den där är 6,4 cm. Sen vet jag följande sak. Jag vet att jag har en till sida som ligger fast i den här. Det vill säga närliggande som är 5,2 cm och att deras mellanliggande vinkel är 40 grader. Då använder jag alltså informationen att jag har en vinkel som är 40 grader. Och det är ingen skillnad vilken sida du gör det på. Samma parallellogram blir det oberoende. 40 grader har jag där. 10, 20, 30 och så vidare. 40, en liten hjälpprick. Och så ska jag rita då sidan som är 5,2 cm lång. Nollan vid hörnet. Nöjen pricken till hjälp för att se till att det blir 40 grader. Och så har jag 5,2 cm. 5,2 cm. Och vinkeln är 40 grader. Hjälptecken så antingen tar man bort den eller så låter man den bara där. Okej, nu har jag halva parallellogrammet klart. Nu gäller det för den andra halvan. Då behöver jag en passare till hjälp. Det här är ett sätt att göra det. Man kan också använda sig av att motstående sidor ska vara parallella, men jag tycker att det här är lite lättare. Ska jag ha en sida här som är 6,4 cm lång, då kan jag mäta upp dem med passaren. 6,4 cm. Om du gör det här i ett häfte så har du rutornas del, så då är det lättare att få en parallell sida. Men om man gör det på ett vitt papper så är det här ett sätt. Lite en båge där. Då har jag alla punkter. På den här bågen ligger 6,4 cm ifrån det där hörnet. Och sen ska jag ha en sträcka här som är 5,2 cm. Definitionen på parallellogram var ju att motstående sidor är parallella och motstående sidor är lika långa. Så jag vet att den här måste också vara 5,2 cm. Då mäter jag upp det. 5,2. Sätter jag picken där och sen ser jag att var skär de där varandra. Den här punkten uppfyller kravet att det är 6,4 cm från det hörnet och 5,2 cm från det hörnet. Så då får jag mitt sista hörn. Då är det att dra ihop min fyrhörning. Man kan också om man vill sen sätta in måttena. Att den här är 5,2 cm, den är 6,4 cm och den är 40 grader. Hur stor blir den här vinkeln? Berätta det åt mig på lektion.
Lycka till med parallellogrammen och alla fyrhörningar.